Nei, hun vekte meg. God morgen, Victor. God morgen. Nei, nå. Ha det. Nå. Jeg vet. Nu är vi i Oslo på fina statyer och bara går. Hej. Trevligt. Jag filmar också, Viktor. Du kan inte bara ta allting. Jag är inte i vägen. Jag filmar för fullt. Bloggar kan inte vara i vägen. Han ska gå längst fram och prata och så. Jag är i Oslo nu. Vi har sovit. Vi har skjut mycket träningsverk. Alla som ska fota foton ska ni ställa er bredvid och spela för. Kan ni göra det? Jag har lärt mig två år. Men det är väl allt man behöver. De andra två. En halvson. Så mustaschen också. Ser man min mustasch? Man ser inget. Ja, nice. Och nu? Pizza! Nej, nu är pizza time. It's a free week. 20 minuter. Vad säger du, Linus? Han sa att det tar en kvart 20 minuter. 20 minuter? Det tar 20 minuter en kvart. Ja, ett kvart 20 minuter. Wifi. Free week. Okay. Vi har pizza kom. Man. Mm-hmm. Det här var lite för dåligt. Jag filmar istället för att äta, det är ingen bra. Mm. Det är inte så man ska göra. Nu är vi här på Kontiki. På alla ställen på jorden så åker man hit. Och varför då? Jag har ingen aning. Alla båtar håller på att sjunka. Speciellt den. De är helt fascinerade över båten som kallas Svanen. Viktor, tänk att vara 20 personer på den här båten så bara drar vi till Island eller någonting. Jävla trickar här. Ett fridfullt ställe och kolla på båt. Men va? Vad hände där? Viktor, vad gör du för något? I'm riding the boat. Men, vad gör du där uppe? I'm riding the boat. Jaja, vill du ha ukulelen? Va, vad sa du, Viktor? Folk tycker du är dum i huvudet. Ja, idiot sa de. Jag tycker inte du är en idiot. Jag tycker du är underbar. Men det är en komplimang. Blir det mer views? Snyggt! Bröt du något? Ja, kunde varit. Finn ett fel. Joe, here's the Alfred Sklord here. Eller vad sa du, skulle jag säga? Joe, here's Alfred, the TheSKLord here. Gonna take my vlog to a whole new level. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag är så trött. All vandring. Alfred, det är ett bra tack jobb. För att jag fick vara med i din vlogg. Nu säger vi hej då. Ja,
ännu en passagerare. Till ännu en passagerare. Medresenär. Det var jättekul att prata med. Det är samma. Riktigt kul. Vilket som är så ner i alla fall. Ja. Mitt batteri dör så du får dra nu. Ha det så bra. Vi syns snart. Ja. Du håller på att pilla här nu en halvtimme. Ja. Vad håller du på med? Kan vi inte åka? Jag fryser. Vadå smuts? Smuts? Jag är trött. Nej. Linus. Jag drar nu. Ja, stanna sa du. Nej, jag åker hem. Du skulle bo i min källare. Jag måste hem. Vad är det, Viktor? Lite prata om det. Du, jag finns för dig. Nu är väl inte ett skåp, va? Kom här. Du kommer att skriva ett snor. Okay. Det finns inga hero. Nej, det finns bara... Vi syns. Vi syns sen. Jag älskar dig, babe. Jag älskar dig med. Hej då. Hej då. Vi syns snart. Ja, du är på väg hem nu och jag är skithungrig och måste köpa någon mat. Skittrött, men det var inte riktigt kul. Jag vet inte vad jag ska säga förutom att jag är glad. Kolla på det här, min fönsterruta funkar inte. Jag ska istället. Hej. Tack så mycket. Hej då.